Kan du säga något som är speciellt med Per? Han sitter i rullstol. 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 Samma sak. Jag föddes med en hjärnblödning. 92, 91. Ja, men jag föddes med en hjärnblödning. Så att oftast när man får en hjärnblödning så får man så slås ofta rörelseapparaten ut. Eller rörelseapparaten, för att förenkla kan man säga att man brukar ofta få svårt att röra sig, men det är kanske verkligen alltså fyrsidig diplegi som det heter, vilket menas att både händer och båda armar och ben är, har begränsad rörlighet mer eller mindre, och som ni kanske vet eller har märkt så har vänster mer handikapp än höger. Upplever du att Per är gladare än andra handikappade? Ja, det är en svår grej, men Per har sitt handikapp från start, från det att han föddes, och det tror jag till fördel för han. Vi har sett många handikappade som har blivit handikappade mitt i livet, och de har det väldigt tungt att hantera vardagssituationer och sådär. Om Per är gladare än andra handikappade, det vet jag inte faktiskt. Tyvärr så, vi har ju ganska få handikappade på skolan, så jag har lite dåligt jämförelsematerial, men kanske, jag vet inte, Per är en glad kille tycker jag, som har mycket humor och uttrycker det hela tiden också. Jag tycker Per är gladare än de flesta andra människor. Är det lugnt? Kan jag gå härifrån? Börja med näsan. Den är... lite snorig och sådär. Ja, så bra att uttrycka. Ja, mamma. Vet du om vi får någon väska? Eller var det en lektion vi hade att skriva på? Hur var det? Ja, vi får ha... Är det någon riktig dag? Nej, nu. Vi har ju denna lektionen. Nästa lektion på att färdigställa den här analysen. Okej. Som vi satt igång med den här gången. Ja, men då går jag upp sen när du har pratat klart. Ja, nej, men jag har ingenting annat än... Nej, ingenting. Det är bara... Det är bara att jag ska checka av vilka som är här och starta. Ja, jag har stått där uppe. Så. Exakt, du kan glida upp. Tack. Jag ser mig själv som en förebild för handikappade. Alltså man tänker så att jag säger så här att ja, vad fan, man är född handikappad och det ska inte att man vet ju ingenting annat, men det är ju inte så att man saknar bara, åh, kan du gå? Så många frågade typ när man var liten och gick på dagis och sånt där. Bara, har du aldrig velat kunna gå? Och sånt där. Man bara, nej alltså. Men när man har eftertanke så är man ju van vid att sitta där bostadsrådet man sitter och. Det är som ingenting att gnälla över. Det här livet är för kort, som jag har sagt, och gnälla över allting. Så man får nöja sig med det man. Det är det jag försöker göra. Så jag ser mig som en förebild. För det finns väldigt mycket sura handikapp. Och det var ett dåligt ordval. Men det finns mycket bittra handikapp. Och det där är oftast de som då inte har fötts med ett handikapp. Utan blivit handikappade senare i livet. Som ofta är bittra och sura och sånt där. Som sitter och muttrar och alltså, det är ju alldeles för livet är alldeles för kort för att sitta och sura hela tiden, så jag är glad att det man har helt enkelt. Nu lät det lite bitter också, men jag är glad och jag försöker göra det bästa av situationen alltid och försöker sprida glädje omkring, men jag är sällan sur ska jag vilja säga. Men jag vet inte, alltså största problemet för oss som är funktionshindrad är ju
Det är samhället som har förstört. För det är någon så här konstiga samhällsregler som någon har kommit på. Bara, nej men man måste vara så försiktig när man pratar med handikapp. Och då, jag är, på vissa, till exempel så på vissa så har man fått som för sig att ja, på vissa olika handikapp så har man så fått för sig att man måste prata så jävla mycket högre med dem. Typ, alltså, med de funktionshindrade, om de har något annat handikapp, då kommer jag inte på något speciellt, men ja, att så de nästan börjar skrika. Och jag är mycket så här, ja, och jag och liksom, det jag vill uppnå, sen jag med det, alltså, med den jag har, att jag vill få folk att inse att det är inte så jävla farligt då. Och så ett exempel. Om man råkar säga typ så här, CP. Ja men okej. Okay. Det är inte jag som är CP. Personen kommer aldrig att vara. Man har en skada som är kallad CP-skada. Som egentligen är cerebral pares. Heter det, skitsvårt ord att säga. Men det är ju sjukdomen som heter det. Det är inte personen som är det. Och det är mycket folk som har missförstått det där. Och då börjar använda som svårdomsord och sånt. Men det är det jag vill liksom uppnå med. Att man inte ska sitta och tänka på. Alltså att även det funktionshindrade i samhället ska förstå att ja, men det är inte mig de menar det åt. Alltså, det är som, om någon säger typ så här. Om de säger, ja men han är LTP, det är det jag brukar göra som de många har märkt. Typ att säga, jasså men vad roligt, då har vi någonting gemensamt. Men alltså det är så här, det är väl mest bara för att uppmärksamma på att man sa det som. För att det bara missbrukas lite grann, men annars bryr jag mig faktiskt ingenting. För det är inte jag som är CP, jag kommer aldrig vara CP. Jag har en skada som heter CP-skada. Den är bara en förkortning, jag är aldrig det. Han är väldigt glad i sig, så att även om han hade varit handikappad eller inte så hade han varit samma affär. Han är jävligt positiv och alltid glad. Och det är inte alla som är. Ja fan, skjuter de alltid på mig på? Du jävel! Men gå du! Ja! Äntligen! Din jävla! Ja. Fan!